Elva som babblade hoppade i sängen. Babba ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 10 små babblare hoppade i sängen. Dodo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 9 små babblare hoppade i sängen. Sosso ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 8 små babblare hoppade i sängen. Gagga ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 7 små babblare hoppade i sängen. Sissi ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 6 små babblare hoppade i sängen. Bobo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 5 små babblare hoppade i sängen. Diddy ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 4 små babblare hoppade i sängen. Bobo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 3 små babblare hoppade i sängen. Sassa ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 2 små babblare hoppade i sängen. Bibi ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 1 liten babblare hoppade i sängen. Kiki ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Elva små babblare hoppade i sängen. Babba ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 10 små babblare hoppade i sängen. Dodo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 9 små babblare hoppade i sängen. Sosso ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 8 små babblare hoppade i sängen. Gagga ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 7 små babblare hoppade i sängen. Sissi ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 6 små babblare hoppade i sängen. Bobo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. 5 små babblare hoppade i sängen. Diddy ramlade ner
och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Fyra små babblare hoppade i sängen. Gogo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Tre små babblare hoppade i sängen. Sassa ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Två små babblare hoppade i sängen. Bibi ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. En liten babblare hoppade i sängen. Kiki ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Elva små babblare hoppade i sängen. Babba ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Tio små babblare hoppade i sängen. Dodo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Nio små babblare hoppade i sängen. Sosso ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Åtta små babblare hoppade i sängen. Gagga ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Sju små babblare hoppade i sängen. Sissi ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Sex små babblare hoppade i sängen. Bobo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Fem små babblare hoppade i sängen. Bibi ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Fyra små babblare hoppade i sängen. Gogo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Tre små babblare hoppade i sängen. Sassa ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Två små babblare hoppade i sängen. Bibi ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. En liten babblare hoppade i sängen. Kiki ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Elva små babblare hoppade i sängen. Babba ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade: inga små babblare i sängen får vara. Tio små babblare hoppade i sängen. Dodo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn
de svara. Inga små babblare i sängen får vara. 9 små babblare hoppade i sängen. Soso ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svara. Inga små babblare i sängen får vara. 8 små babblare hoppade i sängen. Gagga ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svara. Inga små babblare i sängen får vara. 7 små babblare hoppade i sängen. Sissi ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svara. Inga små babblare i sängen får vara. 6 små babblare hoppade i sängen. Bobo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade. Inga små babblare i sängen får vara. 5 små babblare hoppade i sängen. Didi ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade. Inga små babblare i sängen får vara. 4 små babblare hoppade i sängen. Bobo ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade. Inga små babblare i sängen får vara. 3 små babblare hoppade i sängen. Sassa ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade. Inga små babblare i sängen får vara. 2 små babblare hoppade i sängen. Bibi ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade. Inga små babblare i sängen får vara. En liten babblare hoppade i sängen. Kiki ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Dadda ringde doktorn och doktorn svarade. Inga små babblare i sängen får vara.